Ja, det var vid 10-tiden för en halvtimme sedan ungefär så fick vi flera samtal om att det var personer som hade sett en person i en bil som verkar vara avliden på Lidingö. Och när vi kom till den här aktuella bilen så var det en avliden person i den och den här personen hade skottskador. Så vi, ja. Ja, enligt vittnen som vi har pratat med så har de hört automateld. Vad kan ni berätta om det? Det kan inte jag bekräfta så här tidigt just nu, utan vi är på platsen nu för att ta reda på mera om vad som har hänt. Vi utför en massa brottsutredande insatser såsom förhör och så vidare. Och vi kommer göra en teknisk undersökning också på den här platsen och spärra av och så vidare. Och så jagar vi såklart gärningsperson eller personer. Ja, har ni någon misstänkt? Det kan jag inte kommentera i nuläget. Vi jagar gärningsperson eller personer just nu då. Och vi har inlett en förundersökning gällande mord.